Det är lördag kväll i Husby centrum. Polisens övervakningskamera fångar en svart bil som parkerar. Ur bilen kliver en man som närmar sig centrum. Han syns gå mot några yngre killar utanför tunnelbanans entré. Mannen ser sig omkring och återvänder till bilen. Han vet nu att hans tilltänkta offer är på plats, till höger markerad med gult. Ur bakluckan hämtar han sitt vapen, en domkraft som han döljer snett bakom ryggen när han går tillbaka mot ungdomarna. Offret slås blixtsnabbt till marken. Mannen med domkraften grips omedelbart men nekar till brott, ovetandes om att allt finns på bild. Poliserna kom hit till platsen och man fick en uppfattning ungefär vad som hade hänt. Förstod att det hade varit ett grovt brott och man valde att gripa tre personer på platsen. Och sen när man kommer in på polisstationen så kan man hjälpa att titta på de här övervakningskamerorna. Konstatera exakt vem som är gärningsman och precis i detalj vad han har gjort. Åtal för grov misshandel har nu väckts i Solna tingsrätt mot mannen som till en början nekade till att ha utfört brottet. Hans offer är en ung man som vid tillfället var drog- och alkoholpåverkad. Offret och den 26-årige gärningsmannen tycks inte känna varandra och ingen av dem ger i polisförhören någon förklaring eller bakgrund till det blodiga överfallet. När människor blir utsatta för brott så har vi det dokumenterat och det gör i slutändan att vi faktiskt kan klara upp de här brotten. Vi använder dem också när människor ringer akut och behöver polisens hjälp så kan vi omedelbart koppla upp oss mot de här kamerorna och se vad som pågår på en viss plats. Kamerorna sitter uppe sedan i maj i Rinkeby, Tensta och Husby i norra Stockholm. Polisen har begärt förlängt tillstånd för kameraövervakning hos Länsstyrelsen men något beslut är inte fattat ännu. I Husby centrum jobbar Nimco Mohammad Amini som är nöjd med övervakningen. Jättebra. Polisen här är det bra. Ja, Adil kollar alltid och jag tänker att jag att det är bra. Kolla till allt. Men alla uppskattar inte kamerorna. Man kan inte gå förbi här utan att man känner att någon tittar på det hela tiden. Se vart du går och sånt där. Tycker inte bra alls. Och det finns redan gott om kameror överallt. I brottsutsatta områden som i norra Stockholm finns ofta en rädsla för att vittna mot brottslingar. Med bildbevis kan mycket ändå klaras upp. Jag bedömer att vi har klarat av att minst ett 30-tal brott tack vare kamerorna. Och det har allt ifrån narkotikabrott till olika våldsbrott till stöldbrott och liknande.